Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av SEBs makropodd. Idag är det förmiddag den 8 oktober. Jag heter Jens Magnusson, chefsekonom på SEB och med mig i studion idag så har jag Robert Bergqvist som är seniorekonom här i banken och Erik Meijersson som är chefstrateg för Emerging Markets och mycket insatt i Konflikten i Mellanöstern som vi ska prata om idag. Välkomna båda två! Tack så mycket. Tackar. Nu är det ett år sedan Hamas terrorattentat mot Israel som följdes av Israels motattack mot Hamas i Gaza. Inblandning från andra aktörer som Hezbollah och Iran har ju bidragit till att en eskalering av konflikten och därmed försämrat den globala säkerhetspolitiska läget ytterligare. Och då hade vi ju förstås, som ni alla vet, redan ett ganska besvärligt läge innan dess. Kriget i Ukraina rullar på. Det finns ett antal oroshärdar eh, runt om i världen, inte minst i östra Asien, som man tittar noga på. Eh, Fokus just nu, det ligger väldigt mycket i Mellanöstern förstås. Det är en mänsklig katastrof på många sätt, med stort lidande. Men förstås, ur vårt perspektiv, så måste man också fundera på vad det här betyder för världsmarknader och för ekonomin i stort. Än så länge så har det ju varit ganska begränsade reaktioner, till och med på oljemarknaden trots att ju Mellanöstern står för 30 ungefär av världens oljeproduktion och har mer än hälften av världens alla oljereserver. Så att ja, kanske hade man förväntat sig lite större rörelser i oljepriset än vad vi har sett hittills, även om det har börjat klättra upp igen nu lite grann. Börsen har dessutom senaste året egentligen gått väldigt bra. Över 20 i, i Sverige, Stockholmsbörsen och amerikanska börserna med över 30 Så idag ska vi försöka bena lite i det här läget och vad som påverkar ekonomin i stort och eh, vad vi kan förvänta oss framöver. Svåra ämnen. Eh, själva konflikten i Mellanöstern, Erik, den har ju långa historiska rötter och är ganska komplicerad. Vi ska inte ge oss på för försöka bena ut alla turerna som har varit. Om vi fokuserar dock på senaste året, och då menar jag inte bara själva attacken från Hamas på Israel och det som följde på det, utan i hela regionen –så har det egentligen skett en försämring. För något år sen var det lite mer stabilitet i regionen. Iran och Israel såg ändå ut att vara på väg att kanske normalisera relationerna lite grann. Inte bilateralt, nödvändigtvis, men åtminstone med flera av länderna runt omkring. Kina förhandlade, till och med, eller medlade, mellan Iran och Saudiarabien och USA försökte hjälpa till i konflikterna mellan Israel och gulfstaterna. Nu är det betydligt mer komplicerat och allvarligt. läge. Hur blev det så här? Ja, men Det stämmer att om för lite drygt ett år sedan då innan 7 oktober så såg det ut som att både Iran och Israel var på väg att närma sig arabstaterna på olika sätt. och Det här ansågs då som väldigt netto-positivt, Det kunde minska oro, minska sannolikhet för, för, för oroshärdar. Men sen skedde 7 oktober-attacken och då ställde ställde saker på, på, på sin spets. och Israel invaderade Gaza och vi står idag med eh, stort antal döda. och eh, Israel, och eh, gulfstaterna och arabstaterna har på något sätt hamnat eh, längre ifrån varandra än vad de gjorde eh, för ett år sedan. Eh, och av, av ganska förståeliga skäl, men eh, så har man också hamnat i, i större konflikt med, med Iran. Och mekanismerna är ganska kända i det här läget att det var det, samtidigt så som, eller strax efter att Hamas attackerade Israel, så, eh, så började också Hezbollah skjuta raketer mot Israel. Så Israel har egentligen haft ett multifront-krig under, under eh, året. Eh, och man, men det har ändå inte eskalerat till ett fullt krig och det har talats under hela året om att ingen vill ha ett regionalt krig, ingen vill ha ett, ett, ett eskalerat krig. Men nu har vi ändå hamnat i den situationen där, där vi är där. Och det som vi varnade för redan i april när vi skrev Emerging Explorer, att det fanns en mekanism för hur det här skulle kunna eskalera och hur det här skulle kunna påverka fall. Vi ska komma ihåg att även om oljepriset inte har gått upp nu har det gått upp kanske 12-13 sen, sen den senaste attacken då. Men man har, man har dock sett i eh, optionsmarknaden för, för olja att det har, skett, har blivit dyrare att försäkra sig mot höga eh, priser. Så att man ser ändå lite grann, kanske inte just i själva oljepriset men, men, men man ser det på annat håll. Eh, så vi har hamnat nu i en situation där där Iran och Israel skickar raketer mot varandra och vi väntar nu på en nödeldad vedergällning från Israel. Och då har det talats om att det eventuellt kan bli oljeinfrastruktur eller kärnkraftsinfrastruktur. Och det skulle antingen då leda till ett, ett, ett högre oljepris eller en ganska ordentlig eskalering. Och jag ska säga att mekanismen som vi talade om i Emerging Explorer i april, det var då att Även om det går direkta missiler mellan Iran och Israel så betyder det här nödvändigtvis inte att det blir en oljeprischock. Utan det som krävs det är att oljeinfrastrukturen i exempelvis Saudiarabien och emiraterna blir indragna. Och det, på det sättet som det kan här hända här, att ifall det skulle bli ett regionalt krig mellan Israel och USA å ena sidan och Iran och andra, så har inte Iran samma kapacitet som vare sig Israel och USA. Och deras sätt att försvara sig då, det är indirekta medel, det är asymmetriska medel, det är att göra som man gjorde i 2019 när eh, oljeinfrastruktur, i, oljeinfrastruktur eh, attackerades i, i Saudiarabien. Och det är det som vi är oroliga för att Iran upplever att deras sätt att försvara sig är att gå efter eh, oljefastigheterna i regionen. Vad skulle du säga nu är den troligaste fortsättningen från det läge vi är i? Vad skulle vara ett best och worst case scenario i det här läget? Eh, jag, jag tror att det, det är enklast om måla upp ett scenario som är mer eskalerande och ett scenario som är mindre eskalerande. Och i ett mer eskalerande scenario så kan det vara så att Israel upplever att de nu har ett strategiskt fönster att gå efter Irans kärnkraftsinfrastruktur, eventuellt också oljeinfrastruktur. Och USA inte lyckas hålla emot eller inte har intresse av att hålla emot. Och då får vi en situation där det då Sannolikheten för ett regionalt krig, ett mer öppet krig, är ganska stor. Eh, det kan tänkas att man tror att även om man skulle slå ut Irans oljeinfrastruktur så finns det fortfarande tillräckligt med olja på andra sidan av marknaden. att det gör inte så mycket. Men om Iran då internaliserar det här då kan det bli som så att, man, att det börjar flyga missiler över, över Arabemiraten eller, eller eh, Saudiarabien. Eh, det är också som så att eh, Israels premiärminister har sett en hel del framgång i opinionsundersökningar sen eh, kriget skiftade mer mot södra Libanon och Hezbollah. Eh, om det var för, förra veckan så såg man att hans koalition nu eventuellt har en majoritet igen. Eh, och då kan det ju vara som så att eh, man bestämmer i Israel att man ska ha nyval. Och då kanske det inte riktigt passar med ett regionalt krig när man ska ha nyval. Eh, och I ett sånt scenario då kanske man vill ha mindre eskalering och man från Israels regering istället vill fokusera mindre på strategiska intressen och mer på inrikespolitiska intressen. och Det kan vara ett sätt där man faktiskt väljer en mindre eh, eskalerande eh, eh, linje. Eller helt enkelt att USA lyckas stå emot, att, att USA lyckas hålla, eh, hålla tillbaka eventuella israeliska intressen att, att gå efter Iran. Det är också så att det, jag menar, Iran har upplevt upp, upp uppenbarligen inget intresse av en eskalering men det kan också vara som så att det är en hel del andra länder, en hel del andra makter i Mellanöstern som gärna skulle se Iran nedskuret i styrka, inte bara Hezbollah eh, men också Iran själv. Så att jag tror att man ska tänka sig de två två scenarierna och sen sannolikheterna tycker jag i nuläget är väldigt svårt att, att bedöma. Det förstår jag verkligen. Är det ens så att det går att säga att det ena utvecklingen skulle vara mer trolig än den andra eller lämnar vi det helt öppet? Jag vågar nog inte riktigt lämna det. Jag tror att marknaden lutar nog mer åt det mindre eskalerande scenariot. Som sagt, det som jag, jag tror att man, man ser lite grann i optionsmarknaden att det är lite, lite risk men själva oljepriset tycker jag ändå att det är, det är förhållande, för, förhållandevis eh, lågt. så jag tror att Om man skulle gå efter marknaden så tror jag marknaden tror på ett mindre eskalerande. Ja, eh, Robert, eh, riskerna finns redan där. Vi har redan konflikter eh, nu och de kan eskalera. Svårt att säga hur sannolikt det är. Och som sagt, där vi började då. Marknadsreaktionerna egentligen, eh, om inte frånvarande så är i alla fall väldigt dämpande. Får man väl säga. oljepriset i huvudsak legat ändå mellan strax under 70 till strax över 80 dollar i ett intervall där och börserna har rullat på. Det här är ju något helt annat än när vi såg till exempel då när Ryssland invaderade Ukraina och energipriserna stack iväg och så småningom bidrog till den här inflationsvågen. Är Mellanöstern mindre viktigt eller hur ska vi se på det här? Nej, men det är, jag tycker det är fortsatt extremt viktigt och, och alltså, tittar man på hur, hur situationen ser ut i världen idag, alltså det är ett väldigt allvarligt säkerhetspolitiskt och tyvärr så försämras det ju nästan timme för timme, dag för dag. Jag kan ju tycka att det är viktigt också att också blicka bortom Mellanöstern. För, ja, men Ukraina, 24 februari 2022. Det är där vi ser hur den geopolitiska osäkerheten faktiskt då tar fart och liksom lyfter och ökar. då. Och Då kan man ju ställa sig frågan, hur mäter man det här med geopolitisk osäkerhet? Och det är inte helt givet. Alltså man kan ju känna liksom hur världen ser ut men det finns en del forskning som faktiskt då söker av alltså nyhetsflöden, alla såna här ord kring krig, konflikter, kriser och så mäter man av och så får man ett index och det är det man använder. Vi tittar ju på det. Vi ser centralbanker, politiker följer det här för att få en bedömning av hur det geopolitiska läget då förändras. då. Och eh, ja, men liksom ekonomerna, vi, vi måste ju försöka om, omsätta det här då till hur påverkar det här, ja, men ekonomisk tillväxt, hur påverkar då inflationen? Och, och Min tanke är väl liksom att ja, men det, det är väl egentligen då tre kanaler, som den här, det här om du får ett, ett mer geopolitisk osäkerhet, hur det kan påverka då både tillväxt och inflation. Och Det första är ju då via våra globala värdekedjor. Alltså det här med företag som sätter ihop massa varor mellan olika världsdelar och länder. Att Det här flyter på. på ett ganska bra sätt. Har du geopolitik så kan det bli störningar. Det andra är det vi varit inne på, det här med till exempel råvarupriser, energipriser då som, som stiger. Och Den tredje kanalen som påverkar då både tillväxt och inflation det är ju det här med framtidstron hos hushåll och, och företag. Och Då kan jag bara notera då att när jag nu tittar på de här indikatorerna eh, så är det ju ganska små effekter. Vi ser då globala värdekedjor, så flyter det på ganska väl. Efter att ha återhämtat sig ska vi säga, efter pandemin ja. när de gör så oerhört det är störda. Så det där, jag, jag kan inte se liksom att det finns någon, någon hög stressnivå i globala värdekedjor. Och, eh, jag ser inte det heller, eller hör det inte heller från företagen. Det här är inte liksom högst upp på deras agenda. Sen är det här med energipriser och råvarupriser. Det har vi ju sett, som ni har varit inne på, liksom att det har gått upp. Då, men men ändå är det ganska små effekter. Jag tittar också lite på naturgaspriser. Det är ju ganska viktigt för Europa och där har det faktiskt gått upp något. Och det brukar hänga ihop, då, men absolut inte lika mycket då som oljepriset. har gått upp då. Och den sista faktorn, här med framtidstron eh, hos företag och hushåll. Och det är ju mer... Vi liksom är fortfarande i den här normaliseringsprocessen efter både liksom det som har hänt och händer i Ukraina, men också då pandemin. Så att jag kan ju tycka, alltså tittar man med i backspegeln Alltså de här effekterna, så har vi inte sett så här jättestora då ekonomiska effekter. Och då kan jag tycka att då reagerar ju faktiskt finansmarknaderna och börserna på ett ganska rimligt sätt. Så att sett i backspegeln så är det ju helt logiskt att vi inte ser mer effekter då. Sen kan man ju ställa frågan då när man tittar framåt eh, om det är lika logiskt att ni inte ha de här effekterna. för att Alltså, vi är på väg in i en värld som vi inte alls vet var det här kommer att landa. Och det där är ju naturligtvis viktigt. Och det du säger det är ju att det måste hända någonting lite mera. Bara den här farhågorna om att det ska bli ännu värre och inte minst det som Erik pekar på. Det verkar då inte i sig riktigt påverka marknaden. Det faktum att eh, ingen egentligen olja har försvunnit från marknaden... Alltså, eh, Iran fortsätter ju. De ligger någonstans Nu tittar jag på Erik här i studion. ...2–3 miljoner fat om dagen tror i oljeproduktion eh, medan Saudiarabien är ju kanske eh, tre gånger så mycket, eller någonting sånt där åtminstone. Eh, är det där någonstans som, som gränsen går? Eller hur mycket oljeproduktion skulle behöva falla bort från marknaden för att man bör, skulle få se stora priseffekter? Nu mm, ja, skulle vi ju behöva plocka in vår oljeexpert här då istället. Men jag kan ju bara notera eh, Björn Schildrop som är ju lysande på att försöka göra de här prognoserna. Då. Men jag kan ju bara notera att, att nu har vi en, liksom en riskpremie uppenbart i, i energipriset och oljepriset. Då. Men det som jag tycker mig se också det är att det handlar mycket om utbud och efterfrågan. Och då är det ju som så att vad gäller efterfrågan på energi, så har vi ju om vi ska dra paralleller till 70-talskrisen så vi har ju mycket fler energikällor idag. Eh, och sen Vad gäller då efterfrågan så har vi ett läge vad gäller konjunkturen i världen som det bromsar ju in lite och då minskar ju efterfrågan på energi. så att, eh, Det känns som att det är nästan mer fundamentala faktorer. Men, om jag får liksom kritisera ekonomer, det, det kan vi ju göra här då i den här studion. Men jag, jag kan tycka att ibland, ekonomer, vi har en tendens att överskatta politiska händelser. Och nu vill jag absolut inte förminska det som händer geopolitiskt för jag tycker det är fruktansvärt det som händer både i Mellanöstern och i Ukraina. Men andra politiska händelser så har ekonomer vi går igång på politiska händelser vi tycker det är jättekul att diskutera men om du tittar i backspegeln på en sån här konjunkturkurva som man kan se då och så försöker man pricka in lite politiska händelser så det är väldigt sällan politiska händelser får den här konjunkturkurvan att gå åt ett annat håll så det, det är den första observationen sen den andra observationen som jag tycker ibland ekonomer och inklusive jag själv då har en tendens att, att gå lite fel att vi, vi kanske då eh, kanske Underskatta kreativiteten som kommer fram i krislägen. och Det tycker jag pandemin är ett lysande exempel på. När vi befann oss här då, våren då, eh, 2020 och liksom hela världen stänger ner och vi sitter där och skruvar ner våra tillväxtprognoser... Liksom, det är bottenlöst. egentligen. Då. Men det vi underskattar då, det är att kreativiteten kommer fram. Företag försöker hitta lösningar ut ur problemen. Man, man pratar med konkurrenter, med underleverantörer, kunder. och så blir inte Effekterna så stora. Så att Kreativiteten är också en sån här grej som man, man har en tendens att underskatta. Och sen tror jag också en tredje faktorn som vi underskattar det är anpassningsförmågan. Och då kan man också titta då på energikrisen som var mest akut sommaren 2022. Då sitter ekonomerna och säger att det här blir ransonering mot, mot vintern då och vi kommer inte klara av detta. Energiinfrastrukturen i Europa kan inte klara av då flytande naturgas. Och sen efter ett halvår så har vi uppenbart jag vet inte hur det gick till, men vi har fått in liksom flytande naturgas i systemet. Och vi ser hur konsumtionen också anpassar sig efter högre priser. Plötsligt har konsumtionen genom liksom ökad effektivitet i vår energikonsumtion så har gått ner med, jag tror jag ner med 20 procent. Så det där är saker som, som är ju bra, att vi liksom möjligtvis, eh, möjligtvis underskattar och överskattar vissa saker och att det inte blir så allvarligt då som, som man kan tänka sig. Ja, det är Bra, lite självkritik där. Men här kanske vi nästan kan få en liten debatt. här för Erik, du har ju varnat lite för att du tycker egentligen att marknaden prissätter för lite de här riskerna för eskalering och sånt. Du har varnat för det i åtminstone ett halvår nu. Ja, jag skulle precis komma till det. Eh, angående oljan så stämmer det att våra producenter runt om i världen de har en hel del kvar att producera. Eh, Saudiarabien ser ut att vara villig att acceptera lägre priser. producera mer. och Libyen har precis kommit, gjort en intern överenskommelse och man ska nu återgå till full produktion. Så att det finns, det finns eh, så kallad spare kapacitet att, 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 att ha. Ja, man pratar ju om kanske upp mot 6 miljoner fat om dagen i reservkapacitet. Och ja, och då kan man att då ju tänka sig att, ja, men då kanske det inte gör så mycket om Iran, för globala marknaden om Irans eh, produktion skulle slås ut. Iran exporterar mest till Asien och kanske mest till Kina. Men om man då är Iran då kanske man internaliserar det här och tänker sig att ja, men om inte vi ska kunna få producera vår olja, då ska inte de andra kunna få producera olja. Och det är det jag menar med det här indirekta sättet att, att slå tillbaka. Eh, det är en jättebra poäng du gör om, om geopolitisk risk och det här med att vi, vi ekonomer, vi, vi pratar om när det händer. De här geopolitiska måtten, de är i princip helt och hållet nyhetsdrivna. Eh, Så att när det står i tidningar om krig och med ena, med andra, när det får plats, då åker de här måtten upp, och det är då som vi pratar om. därför att vi, Det är nyhetsdrivet. Så att Man ska vara lite försiktig när man talar om geopolitisk risk och de här måtten. För måtten är helt och nyhetsdrivna. Till exempel så, eh, i, i årsskiftet förra året så ändrade Nordkorea eh, sin eh, förhållningspunkt mot Sydkorea. Och man istället för att tänka sig att man ska sig enas på ett fredligt sätt så ska man nu se Sydkorea som en stor fiende. Då såg vi att att eh, sydkoreanska CDS, alltså de här tillgångarna som, som där man använder för att försäkra risken för att man faller på obestånd eller, eller inte kan betala sina, sina skulder, eh, kostnader för att försäkra mot detta, de steg drastiskt. Och det var inte så mycket av det, här, av det här som nådde nyheterna. Så man ska också vara försiktig med vad som är den latenta geopolitiska risken, vilket är egentligen det som är varnat. Vi har hamnat i en situation där man faktiskt ser lite geopolitiskt premium i oljepriset. Kanske inte i själva bränt olja men, men i, åtminstone i, i, på optionsmarknaden. Och det är det som vi har varnat för. Så bara för att slå min egen trumma lite igen. Ja men det är bra och det där är en intressant diskussion. Som en bara ren eh, betraktelse så kan man ju säga att eh politik och geopolitik, kanske speciellt ett år som i år då när vi har haft ett sånt här supervalår och halva jordens befolkning har gått till vallunen och så vidare. Plus då all den här geopolitiska osäkerheten. Så det är klart att det tar ganska stor plats nu, den politiska och geopolitiska diskussionen också i den ekonomiska sammanhangen. Det är svårt att besöka en ekonomisk konferens där inte eh, hälften av punkterna ungefär handlar om eh, egentligen då politik och geopolitik. Så att, eh, det kan vara rätt eller fel. Man kanske överdriver eller underdriver de här riskerna, men åtminstone så är är en stor eh, del av den ekonomiska debatten nu. Eh, jag tänker om man ska fortsätta på ekonomspåret då eh, centralbankerna, nu ställs ju frågan eh, det finns ändå en risk då för att energipriserna ska stiga av det här om det blir någon av de här dåliga utfallen då scenarierna med en eskalering kanske Oljepriser, energipriser stiger, som skulle kunna smitta av sig på resten av ekonomin, ungefär som de gjorde då för ett par år sedan Vi fick en inflationsuppgång. Vad tror du, Robert, kommer utvecklingen vi ser just nu hämma den centralbanker i sin ambition att sänka räntorna framöver? Alltså Jag tror att du kommer få mer stressade centralbanker hur man ska hantera situationen. Man, man, ja du hänvisar till, till där när energipriserna började stiga då efter, efter Ukraina, eh, eller ryska invasioner av Ukraina. Och då sa ju centralbankerna att det här är övergående och vi ska inte reagera. Centralbanker ska inte reagera på tillfälliga prischocker. Sen var det som så att det här födde ju in liksom, det, det bespred sig liksom hela det ekonomiska systemet och inflationen fick verkligen fotfäste. Så att centralbankerna har ju lärt sig att man ska, vi måste vara på tårna. Vi måste se så att det här inte sprider sig. Och därför så tror jag att det som kommer vara viktigt för centralbankerna det är ju inflationsförväntningarna. För att om de börjar stiga, det, det säger ju någonting om framtiden och att vi börjar liksom som företag eller som hushåll och börjar tänka att nu, nu ligger energiprisen på en högre nivå. Det här måste jag ta höjd för. Då är det en varningsklocka för, för centralbankerna. Inflationsförväntningarna ligger stabilt och inte rör på sig så är det ju så att centralbankerna ska inte reagera på de här som kommer energiprischockerna. Jag tror också att, för jag får ju mycket frågor kring det här med, med liksom, kan centralbankerna verkligen fortsätta sänka räntorna. Då? Och lyssnar du på centralbankschefer, och lyssnar på Erik Thedéen på Riksbanken eller lyssnar på finansministern, så säger hon också liksom att ja men det här är, vi, den här världen är väldigt osäker Vi måste följa det här och det här kan ge inflation. då. Men jag tror att det som kommer att, att vara eh, viktigt för centralbankerna det blir liksom det här att det får inte bita sig fast. Och vi kommer ju att få också framöver såna här man får kalla det då, inflationsöar. Det vill säga att infla Priserna kommer att stiga på vissa håll och kanter men det är en himla skillnad jämfört med den inflationsmiljö vi har förhoppningsvis lämnat bakom oss. För Då har ju liksom priserna stigit precis överallt runt om i världen, på alla varor alla tjänster, och tjänster. Att inflationen under, liksom i vissa grupper stiger det är liksom en del av de ekonomiska mekanismerna. och Det ska inte centralbankerna reagera på. Problemet är att veta när, när det är vad vad som är tillfälligt och övergående en ficka av inflation och vad som är någonting som riskerar att sprida sig till hela det ekonomiska systemet förstås eller hela ekonomin. Och Det är klart att man resonerade ju precis så då 2022 också när man fick ö, ökade energipriser. Men jag tänker att man, risken är väl att man är lite bränd nu, eller lite överförsiktig och tycker att mm, vi testade det där med att vänta ut höga energipriser och tänka att det ska ordnas ändå. Så gjorde det inte det. Vågar man verkligen testa det en gång till? I mean, det, I mean, jag, jag tror att de verkligen är på tårna. Alltså de, är, de är jättestressade. för att så här, Riksbanken och andra centralbanker har ju lit, har ju, ser också den här kristallkulan som är ganska grumlig. Uh, och den blir ju mer grumlig av liksom det, här, det som händer vad gäller energipriserna. Då. Men, men, så jag tror att centralbankerna kommer att vara på tårna. Jag tror att man kommer att titta på alltså de här framåtblickande indikatorerna. Då är ju inflationsväntningarna, alltså vad vi tror om inflation, här framöver, det, det är avgörande. Och Sen kan jag ju tycka då att, det här är också en klassiker som ekonomer säger att den här gången är det annorlunda. Då. Men jag tycker att det är annorlunda då för att om du backar tillbaka till den när inflationen verkligen blommade ut med kraft runt om i världen. Då hade vi också enorm stimulans från våra regeringar. Vi skulle ju liksom få fart på ekonomin efter pandemin. Det skapades massa flaskhalsar när alla skulle, fick liksom ökat ekonomiskt stöd. Och så skulle vi då konsumera varor, och så fick vi inte fram varorna för det var massor av nedstängningar på grund av covid, etc. Det läget har vi ju inte, utan nu har vi ju snarare, tycker jag, att vi har kanske en världsekonomi som håller på gradvis att bromsar in. Och vi kommer inte få se i den här miljön finanspolitiska stimulanser. Möjligtvis då Sverige undantaget, om men jag tror inte att det är. Jag, jag tror inte att. Eh, regeringens eh, finanspolitik kommer att addera några i Sverige. Då. Men, men generellt sett så kommer vi ha en, en annan miljö. Så att den här gången är det annorlunda. Okej, okay. famous last words <laughs> möjligen. Eh, den här gången är det Hela böcker har skrivits om hur farligt det är att säga den här gången är det annorlunda. Men, men vi, vi, vi lämnar det där. Vi, vi blickar lite framåt, eh, Erik. Eh, nu är det ju väldigt mycket fokus, inte bara i det här samtalet, utan överhuvudtaget på Mellanöstern och det är av fullt förståeliga skäl. Eh, Och Jag vill verkligen understryka det som Robert eh, sa också, att eh, när vi pratar om huruvida det här är allvarligt eller inte så menar vi verkligen ekonomiska termer. Eh, att det är allvarligt och att det är ett stort humanitärt Lidande, det är eh, fullständigt eh, uppenbart för alla och det eh, måste man ta på största allvar. Men nu har vi iklätt oss lite ekonomrollen här. Tittar vi framåt då, eh, Erik, det är ju, känns ju som vi lever nästan i en tid nu av ständiga och eh, multipla eh, geopolitiska kriser. Eh, kriget i Ukraina eh, rullar ju på. Det är svårt att se något, något tydligt slut på det, eh, åtminstone i närtid. Du får gärna kommentera på det, men också eh, runt om i världen, och kanske framförallt då i östra Asien. Du nämnde Nordkorea, Sydkorea. Vi har ständigt en, lite blickar på, på Kina och Taiwan och, och konflikter i, i Sydkinesiska sjön och så vidare. Vad är det du eh, håller ögonen på som har i uppgift att bevaka så stora delar av världen åt oss? Vad tror du att du måste rikta din uppmärksamhet framöver? Ja, jag tror, jag menar, det som händer runt Kina är ju väldigt viktigt, dels med relationer kring Taiwan men också relationen nu på senaste med Filippinerna där det har varit en hel del eh, ganska oroligt i Sydkinesiska syd havet. Eh, Taiwan tror jag det handlar mer, det, är liksom, ja, det har ju varit väldigt mycket snack om att nu ska, det, nu ska eventuellt Kina invadera eller nu ska eventuellt Kina attackera. Jag tror ju att om vi ser någonting sådant så blir det nog lite mer någon slags, någon blandning, någon slags blockad, karantän. Jag har väl svårare att se att vi i närtid ska se en slag Men det, det är fortfarande oroligt och det, ja, det är ju väldigt stark integration mellan Taiwan och Kina. Men jag tror att det är väl... Ja, jag, jag, jag tror att det som jag är mest oroad för det är väl liksom vad som händer ifall USA får Trump som president en andra gång. Jag tror att det blir mer oberäkneligt. Det kan påverka hur USA kan bygga koalitioner för att eventuellt då motverka Kinas växande inflytande. Sen är jag väl också lite orolig kring vad som händer i Ukraina nästa år. Hur länge man klarar av att hålla trycket och lite det här relativt då. Vilken armé kommer tröttas ut snabbast, Ryssland eller Ukraina? Hur kommer stödet flytta på från väst? Ett område som vi täcker ganska lite i Afrika, men vi har ju tidigare, under flera, det här med att vi talar om Gaza och Libanon och att det är liksom en humanitär katastrof men det inte når marknaden. Egentligen är det ganska vanligt att stora oroshärdar med massvis döda inte leder till stora marknadsutfall. Vi hade så under Tigray-konflikten i Etiopien. Vi har under pågående inbördeskrig i Sudan. Det är lite sådana saker. Det har varit en hel del kupper i Sahelområdet som har ändrat om regimerna där. Tidigare under tidigare år har vi varit lite olika för förflykt, Det finns risker för att de skulle kunna ta fart igen och hur ska Europa då klara det? Så att det, det är lite, lite såna olika typer av faktorer som jag är fokuserad på. Det där är ju viktigt att försöka komma ihåg, även de delarna av världen som inte brukar bevakas lika intensivt. Och, eh, vissa konflikter når allmänheten och nyhetsrapporteringen och kanske till och med marknaderna, men många gör det inte. Eh, en sån här kärna som du är på det är förstås då västs förhållande till Kina i någon sorts bred bemärkelse. Kanske USA och Kina är den allra viktigaste, men även då eh, EU som ju blir lite klämd emellan kanske och, och försöker hitta lite grann sin egen väg och sitt eget förhållningssätt. Sett till Kina. då. Eh, USA som vill vara väldigt avståndstagande, pratar om decoupling från Kina, försöka skära av Kina, medan EU försöker hitta någon, någon mellanväg och, och talar om de-risking, att man måste ha kvar en relation till Kina men kanske inte så intensiv som den har varit. Eh, avslutningsvis, Robert, eh, vi ser ju i den här geopolitiska turbulenta världen, att det finns tendenser till att världshandeln minskar, världen bryts upp lite grann, fragmenteras, nya block bildas. Kanske inte så knivskarpa gränser som under kalla kriget, men någon typ av omstöpning efter närmare 30 år eller så av allt tätare band mellan världens länder. Vad tycker du? Vad, har man uppfattat, vad kan man uppfatta hittills av den här fragmenteringen? Vilka bevis finns det och vart ser du att det här tar vägen? Ja, men det, det tydligaste, med att tittar på ekonomiska data, så är det ju, eh, möjligtvis, eh, direktinvesteringar. Alltså när företag lägger verksamhet i olika länder. Det, det, alltså man, man flyttar verksamheter. Eh, det är inte här jätteomfattande, men liksom man, man ser de här konturerna. att det, det pågår. Eh, sen finns det väl skulle jag vilja säga, också någon typ av liksom finansiell fragmentering. Alltså Var du väljer att placera dina pengar. Eh, för Man har ju insett att, att eh, man kanske inte kan ha pengarna på alla ställen. utan då drar man tillbaka eller flyttar. Pengarna då. Och det, det, och det där, får man den typen av fra, liksom finansiell fragmentering då ökar ju risken för att kostnader för kapital går upp, dvs räntan. Så Det där måste vi hålla ett öga på. Så jag, jag tycker, det, finns, det finns det här begreppet då, geoekonomisk fragmentering. och Det är liksom det att hela världen glider isär. Och jag tycker att, vi, går, vi fortsätter att gå i fel riktning. Och Det, här kommer, det tror jag på, på sikt kommer att kosta ekonomisk tillväxt. Det kommer också ge dem mer inflation. Så att den, den utvecklingen... Och jag kan säga också, det är viktigt att för du nämnde den här globaliseringen, att vi, vi verkligen kommit närmare varandra de senaste åren. Men det, vi kanske har varit lite naiva också. Att vi nu inser att, att vi har inte uppnått de, de mål som vi hade haft med, med liksom ökad ekonomisk integration. Och nu måste vi liksom hitta då den här nya nivån för att, för att hitta en balanserad utveckling framöver. Men eh, jag, jag, jag tror ju att vi måste få någonting som är då Alltså mer positivt som kan då liksom lyfta då tillväxten och som kan hålla nere då inflationen. Då brukar jag ju lyfta fram en sån här supertrend som jag ser framför mig. Och jag vet att den, här, den är omdiskuterad och den, den ger massa negativa också effekter. Men det är ju AI, artificiell då intelligens som, som jag tror kan lyfta ekonomisk tillväxt och som kan göra oss mer effektiva som kan sänka kostnaderna också. Så att när, när jag tittar framåt, så ser jag ju då, och det här är typ ett 5-10-årigt perspektiv Långt. Vi vet ju knappt vad som ska hända imorgon men om liksom, man tittar fem, tio år framåt så ser jag de här två supertrenderna. Då. Å ena sidan så är den här geoekonomiska fragmenteringen då vi glider isär. Det kommer kosta mycket tillväxt. Det kommer ge oss inflationsimpulser. Men sen i den andra vågskålen så ligger då det här med AI som kommer lyfta tillväxten och kommer dämpa då inflationen. Sen är det bara frågan vilken av de här trenderna kommer att komma först och vilken kommer att vara starkast? I får ju räkna lite på det där och tycker att det ser ut som att de tar ut varandra, ungefär. Jag vet inte om det är lite så här tillrättalagd beräkning för att vi inte ska bli alltför oroliga, eller om de tror det på riktigt. Men, men det finns i alla fall krafter i båda riktningar här. Erik, sista frågan till dig också. Jag funderar på När vi nu har det här, USA å ena sidan mot Kina, Europa lite i mitten. Men hur går det för alla andra länder, de som du också försöker följa? Alltså Sydamerika, afrikanska länder, andra länder i Asien än just stormakterna där. Kommer alla länder behöva välja om man vill göra affärer med det här västliga USA-ledda blocket eller med Kina? Eller kommer det finnas länder som kan fortsätta vara lite in between? Och göra business med alla? Ja, alltså jag, jag tror det som står ganska klart är att de här länderna i ja, globala söden eller tillväxtmarknader eller, eller utvecklande länder vad man vill kalla dem... De skulle helst inte vilja behöva välja så att de, de vill gärna kunna handla med bägge blocken. Och vi ser också att det finns länder som eventuellt kan kapitalisera på de högre bilaterala handelshindren mellan USA och Kina, exempelvis Vietnam och Mexiko, och att det går ner handel via de här länderna. Sen är det ju fortfarande oroligt då hur till exempel USAs framtida president kommer behandla det här. Om man kommer tillåta att kinesiska varor kommer in i USA fast genom Mexiko eller via andra länder. Um, och det är många, vi har ju skrivit en, en, en hel del om det här under våren nu och det är många, framförallt många asiatiska länder som har i princip mer exponering mot den kinesiska marknaden än den amerikanska. Och Det finns också länder i, i um, Latinamerika som idag har mer handel med, med Kina än vad man har med Latinamerika. Så att det, det kan bli väldigt besvärligt om länder behövs, äh, behöver välja. Och jag tror heller inte att det kommer nödvändigtvis ligga i de stormakternas att det ska vara så. så att jag, för för närvarande tror jag väl kanske inte att det blir sådana situationer men det, jag tror att handelshindren kan, kan, kan höjas och det i sig kan, kan innebära svårigheter. Tack, Erik. Det finns mycket kvar att säga om detta. Vi kommer säkert tillbaka till detta eller angränsande ämnen snart. Men nu är det dags att runda av det här poddavsnittet. Vi hoppas förstås att utvecklingen ska bli fredligare än det vi ser just nu. Både för människors skull, framförallt men också förstås för ekonomisk skull. Vi får se. säger tack så mycket till Robert Bergqvist och Erik Meyerson för att ni var med i det här poddavsnittet. Och så säger vi tack till Niklas Mattsson som sköter tekniken själv heter jag Jens Magnusson. Stort tack till er för att ni lyssnade. och Vi på SEB är ju snart tillbaka med en ny Makropod. Ha det gott tills dess. Hej då!